6240 eller 6252. Förklara varför lösningen till en ekvation är detsamma även om man fördubblar båda leden. Vi tar ett exempel, den här som i 6239 eller 6253 C där då. När x är lika med 5, fördubblar du den så får du 2x är lika med 10. Och lösningen naturligtvis fortfarande 5. Så till exempel 6x är där med 5 är lika med, vad blir det? Negativ 10 till exempel. Fördubblar jag den 2, så är jag 6x, nej 12x. 12x är där med 10 är lika med negativ 20. Och det är exakt samma. Löser ni den här ekvationen och den här ekvationen får ni exakt samma svar. Därför allting som vi gör på ena led, det ska vara samma med andra led.